Niklas Lasu tillbaka i Skandinavium. Hur är det att glida ut på isen här inne igen? Ja, men kul såklart. Komma ner hit och känna på omklädningsrum, sarghörn och ja. Det var länge sedan vi var här, så det är klart att det är gött att vara här igen. Bra chans för nya också och känna lite på vart vi ska vara här på lördag helt enkelt. Och se omklädningsrum. Vart äter vi? Hur känns isen och sådär. Så att det är mycket som är roligt och positivt idag. Det är premiärvecka. Säsongen 22-23 drar snart igång. Beskriv stämningen, känslan i laget den här tiden på året. Ja, men vi har fått några tävlingsmatcher i oss. Överlag så har det sett bra ut. Vi är redo, men vi har också mycket kvar att jobba på. Det är mycket som sitter där det ska göra. Sen, det är klart, första matchen här nu i serien på lördag. Det kommer kanske en massa andra faktorer att räkna in. Många kommer att vara laddade. Det gäller att ha en bra balans i det. Så att man inte går ut här och gör något helt annat än vad vi har gjort på starten av den här säsongen redan. Nu har ni känt på isen här, ni är tillbaka till Frölundaborg och träna i några dagar. Hur ser de sista förberedelserna ut för laget inför premiären? Nej, men vi har en bra träningsvecka här. Vi kommer vara lediga imorgon. Sen har vi torsdag och fredag då, där vi kommer kunna fokusera extra mycket då inför matchen på lördag. Men man känner ju ändå att det snart är dags. Så att folk laddade och vi kommer ha en bra vecka här innan matchen är igång då helt enkelt. Men det är klart att man längtar till på lördag. Hur laddad är du? Jo, men jag är laddad. Sen är det som jag var inne på. Det gäller att ha bra balans, som att det kommer ut här i första bytet och ta helt fel beslut. Men det ska bli riktigt kul såklart att få komma hit igen.